Programmet presenteras i samverkan med Björnkläder, det svenska originalet sedan 1905. Hur vill du summera den här säsongen? Ja, när vi startade säsongen så var vi 6 nya spelare, tappat etablerade elitseriespelare. Startade alltså säsongen med 5 elitseriedebutanter i första matchen. Försäsongen gjorde vi jättebra och så länge, för då tränade vi Ale och hade jämlika förhållanden som motståndarna. Sen ska jag vara helt ärlig, så tränade vi inte en enda gång från den 15 oktober till 15 januari. Så det har varit rätt svårt för grabbarna att utvecklas. Vi har utvecklats som lag för att vi har klarat av att sikta in oss på det. Men som individer har det varit jättesvårt att utvecklas, för på 3 månader tränade vi inte alls. Så vi fick leva på det vi hade från i oktober med ett helt nytt lag. Och med tanke på det så är det mer eller mindre en bragd säsong. Jag skulle säga att det är Gais bästa säsong. I alla fall av dem jag har varit här. Och otroligt bra gjort och orka hålla den energin, eftersom det har gått åt energi till alla möjliga beslut hit och dit under säsongen. Vi har haft de sämsta förutsättningarna och under resans gång så har de förutsättningarna blivit sämre. När man har de sämsta kan man ju önska att det studsar till så vi får lite bättre under resans gång. Så med tanke på allting där så är jag oerhört stolt över vad vi har gjort och fantastiskt bra gjort av grabbarna. Är det några spelare som har klivit fram speciellt den här säsongen? Ja, men vi har en stark ryggrad centralt med Jesper i målet, Martin framför honom, Jakob och Joel där framför och Tony längst fram. Så de gör att det blir lite enklare för oss som lag att spela bra. Sen så är vi ju ett lag som spelar på alla. Och när vi klarar av och orkar göra det så kan vi mäta oss med de bästa, och vi är grymma på att få ut det varje match. Så som lag har vi varit riktigt jäkla bra. Bästa matchen i år? Ja, det är lite olika beroende på vad man möter för motstånd. Så det var ju klart att det var skönt att få spela ut mot Ljusdal hemma 10-0. Och sen matchen efter så var vi klart bättre än Hammarby hela vägen. Och även om vi fick stryk sista minuterna så var det ingenting vi gjorde på plan som gjorde att vi skulle få stryk. Så det var väl våra 2 bästa matcher som kom i samma vecka. Och med tanke på att vi fick en rejäl duvning av Kalix på fredagen och mötte Sirius där på söndagen, så är väl den veckan som är våran bästa ihop med kvalet. För vi har varit riktigt jävla bra i kvalet. Det vi har gjort i kvalet hade rätt långt på andra ställen också. Så hela kvalet har varit bra också. Vad krävs nu för att ni nästa år ska spela slutspel istället för kvalserien? Ja, för det första är det ju bra om vi har förutsättningar så grabbarna kan vara kvar. Och sen hamnar det alltid på engagemanget, och det finns. Så i det här fallet så handlar det mer om att vi ska få någon slags förutsättningar. För i år har vi haft icke-förutsättningar. Just nu så tycker jag att det är lite ofint ens fundera på det. Just nu ska vi njuta av det vi har lyckats med den här säsongen. För det är bra gjort. Ja, så det är kanske dags att bygga en hall i Göteborg nu? Ja, det blir ju svårare och svårare för varje år att hänga med. För det ackumuleras ju i istiden som de andra lagen har. Och det visas ju, det blir bara svårare från år till år. Så det får inte dröja för länge. Vad gör ni nu härnäst då? Tar en vecka ledigt och sen börjar ni träna igen eller? Man brukar behöva vila tills man blir sugen igen, och det kan vara lite olika på vart man är i karriären. Och så får vi börja träna som lag någon gång när vi vet vilket lag vi har och när grabbarna är sugna. Okej, då säger vi grattis och så tar vi den här sommarparentesen tills vi ses igen. Tack så jättemycket. Programmet presenterades i samverkan med Björnkläder, det svenska originalet sedan 1905.